planen med en klart positivare känsla. Första halvlek kan man ju glömma när man har avslutat på det här viset. Ja, exakt. Det är klart man kan ju alltid fundera och tänka lite om bollen så här spelar som de gör nu i andra halvlek. Och man hade undvikit de här klantmålen, får man nästan, speciellt det andra då. Men det är ju, det hör ju till den här matchens historia, och sett som den här matchen slutar så... Så är det. Med de orden så ska vi ta och försöka lämna över snabbt för att haffa spelare för intervjuer. Så håll utkik på hela Hälsingland under eftermiddagen här för reaktioner från Bollnäs. Jag heter Leo Hägglund, tackar Peter Axman och min kameraman Anders Lundén för fint jobb 90 minuter. Tack och hej. Tack och hej. Jag vill byta sajt. Hela Hälsingland. Oj. Jag tar ut den.